Okej, tv-kväll med min bestis. Ska du på dejt med Louis? Så respektlöst. Åh, hej lilla gubben. Vakna kompis, klockan är promenad. Jag har en ägare och det är Superman. Oh, jag är uppe. Min hund är bäst. Men han är inte jättebra med andra djur. Den där är rätt ofräscht. Vad menar du med ofräscht? Att lukta på grejer är typ det bästa med att vara hund. Förutom att slicka sig själv på kroppen. Jag menar, jag slickar mig själv hela tiden. Jaha, det förklarar andedräkten. Superman. Jag är Lulu och du ska ner på knä inför mig, din hög. Åh, du var med en liten solstråle. Vad är det som händer? Du är osårbar. Jag borde vara mycket mer död just nu. Vi alla fått superkrafter. Jag jobbar fortfarande på det. Jag såg ingenting. Hur är det med dig? Min bästa vän är i fara och ni måste hjälpa mig. Du vet vad de säger om hundar, eller hur? Mata oss aldrig med choklad. Vi älskar villkorslöst. Men vi är bara ett gäng herrelösa husdjur. Först, vi är starkare än man kan tro. Vi hjälper dig få tillbaka din dumma ägare. Ace, aktivera hundskölden. Vad är en hund? Vilken bra sköld du var. Det måste gjort otroligt ont. Kunde jag inte ha fått en magisk hammare eller något? Vad har jag här? Pippige Blues! Abort! Bäst den leksaken är licensierad. Annars kommer jag att flippa ur.